Bøylaugin, tid koma til Fuglafjørðar og vinna ein tryggan 3-0 sigur. Hvussu føles det? Det føles fantastisk godt. Altså. Vi har haft sindra problemer nå sist dysten her, så det er veldig godt at få glede at det er helt sikkert. Nekka som kanskje er mest i spillet, ja. Til spillet kanskje er mer tryggere enn det her gjørst og finner mer glede i spillet kjølt. Hva er det som er brøtt ut der mot linjen dysten her? Jeg har alltid at kanskje det vi får av 2-4-løgge, så vi blir mer rævlig her. Jag kan syns det shots av det men annars hade det bara munnen det hade skorit där och det är kört för till de sorts just när vi inte jag lik. Så det är munnen att. Det är väl också några rokering galle någon här spelare från ut och något man ska in och plus när vi ganska inte fast man där och de som lagar dem kvärt är grunden till det. Men alltså sjön det är en länk upp in och så att man skulle sjön mamma låa man har fått chansen så det är ju inte så öliga väl så kan det vara så alltså kan man skifta synd men jag hade det lugga lätt att det lugga någon passar jag menar skatter och ganska trött här så där till helg. Till helg så nu finns ju tröst jag kan inte och tänka sig nästa dag bruk för det. Här det stad veck mot på att fädla mig gör. Alltså så vi kunde ju föra att snacka om alltså sloppa sig igen. Jag hade vi skulle hellre försöka ta lyssna som lite framan och vidare slänga rök.